Hallå, hallå, välkomna till min kanal. Det är jag som är Lagopis och idag ska vi spela vidare på våran gladiator i Sword and Sandals. Det blir blandningsvärd och sandaler. Sword and Sandals, jajamensan. Vi är level 13. Bra på trissar. Vi ser ut som helvetet självt, men det gör inget. Jag kommer inte ihåg vad vi hade lyckats åstadkomma förra videon, alls överhuvudtaget. Men vi tar väl en standardduell, för att varför inte? För att fräscha upp minnet. Kan det ha varit så att vi shoppade loss på massa grejer? Det kan ha varit det som var det senaste vi gjorde. Jolny! Hallå du! Ebbe! Han slog mig den jäveln. Jag sticker dem i ögat. Jag tycker inte om när de håller på så här faktiskt. Ska vi göra något oväntat och snurra attacka på honom? Det kunde vi lika gärna inte gjort faktiskt. Den drar sig förbannat med energi. Det är ett problem. Och så är vi trötta också dessutom. Och vi får inte vila tydligen. Sådär. Nu så... petar vi på dem. Jag vet inte fan. Nu, hej godnatt. Visst, nu ska inte du komma att tro att du är något, din jävla galosch. För då gör vi sådär. Och sen så är det slut på... Det är tydligen inte alls slut på någonting. Skutt! Nej. Sicken besvikelse. Nåväl, där har vi en seger. Utan problem. Vi är så fantastiskt starka. Jajamensan. Nu kommer det här pluppljudet i bakgrunden här. Fel knapp. Fel knapp. Vart är det? Där. Settings. Musik. Ja, vad hade vi fått nu? Hade vi, så att säga. Mina saker. Just det, vi har en sabel om 8 levelar som är the shit. I övrigt så var det väl att vi just hade uppgraderat till den här sassabrassa mandelmassa grejerna. Ja, det är lika bra på att gå på en hård duell. En hård, svår. Mot... Gajitan! Bring it! Vad är du? Du är lös. Och så skakade det väldigt mycket. Tror du verkligen på det här? Tror... Ska du sova? Då tror vi storslaget, för att jag slår rätt så hårt med det. Hej då! Hej då! Så där har du ingen sköld kvar ditt as. Pip. God natt. Titta där. Så elegant vi gör det. Som en riktig kämpe. Med XP och pengar och allt plummar in. Och nu slutar pluppet försvinna, va? Ja, baggis. Glidata. Vi bygger vidare på våran troféturné. Nu är det ett ord. För lite mer liv, lite mer essens. Och vi är ju här och härjar här i vilt. Frågan om vi ska dunka in. Alltså jag känner på sånt så här, va. Att vi har... Vad gör stamina? Den är inte så dum. Magica ger essens också. Det är ju rätt bra i och för sig. Men jag tror på att alltid träffa bäst i hela världen. Och vi fortsätter här. Jajamensan. För det här var vi klara, men vi har då... Vi kan fortsätta utveckla den här rackaren, va? Melee Master. Den gör i princip så att jag får mer skada. Det är rätt bra. Jajamensan. Det gick ju fantastiskt. Där har vi mig själv. Och vi ska försöka, vi får inte gå in där än. Så vi måste bli level 15 också. Det är väl lika bra. Ny utmaning. Amethyst Varegoth. Hej du. Ja, du får gärna slå mig. Ursäkta mig. Fan vad du slog. Är det så du... Det gick inte så bra. Skutt. Sådär ja. Nu sover du. God natt. Ska vi se vad du gör nu. Nu sover du igen. Då fortsätter vi med vår godnatt-taktik här. Och hipp som happ så var vi genom skiten. Vad du skuttar har. Kom hit med dig. Ditt fega as. Kommer jag gå någon på? Ja då det går. Så hur kan jag missa någon som sover?
Det är ju frågan jag har här. Det är frågan som är på alla läppar. Nu står du väldigt spännande borta. Kom hit med dig. Jag har en present till dig. Så där ja. Och där har vi en seger. Inte det kunde vi få vinna, nej. Hur skulle det se ut? Oh! Ja, ett äventyr! Vi fick få Magica. Och ett pluppljud i bakgrunden som kommer driva mig till vansinne. Men jag har ju kommit på att man blir av med det, så det är ju bra. Jag vet inte varför det ligger under musik. Och vi sover naturligtvis på en taverna. Yay! Och det är väl då en arena till. Det gick ju bra. Att bara fläska på. Då har vi någon blå och arg. Ja. Du får jättegärna svinga på mig då. Tydligen är bäst värd att blocka. Vad är det här? Det är ju löjligt. Så där, nu är du snart igenom slut på den skiva. Godnatt på dig. Här smakar den där du. Nu somnade jag. Så där kommer bli så här fram och tillbaka strid känner jag redan nu. Jag är ju sådär. Jag vet inte riktigt hur det där hjälpte mig. Det såg väldigt roligt ut. För nu kan jag ju stå här i närstid och då kommer du slå dig trött och... Trött? Där ja. Snart är vi igenom din lilla rustning. Sådär ja. Då är det bara livet kvar. 200 på ett slag om man tackar. Man tackar. Det är precis så här man besegrar folk. Nu får du ta i dig. Just det. Just det. Jag är inte kaxig längre. Okej, du är kaxig fortfarande. Men nu är det slut på det roliga kan jag berätta. Fick vi level up igen. Gud vad härligt. Du är alldeles till oss. Gladiator. Åh, vad härligt. Vad ska vi ta då? Vad ska vi ta då? Nu är det så här, istället för att den där inte gått runt ett varv så vi gör sådär. Sen frågan är, vi ska dunka på våran attack här. Jag ska aldrig någonsin missa i planen. Där var den. Så nu träffar vi fantastiskt bra. Då är vi då level 15. Nu ska vi se om det finns något för oss att skaffa. Braxian är väl... Vänta nu. Braxians är sånt vi har. Vänta, vad har jag på mig för hjälm egentligen? Ja just det, jag vann väl en sån där i... Någonting. Men då är Braxian the shit just nu då. I övrigt. Och då är det nästa... Sekutorn känns ju aktuell sen, men det är ju inte där vi är än, va? Möjligtvis om man skulle gå direkt på... Pilthian så småningom. De skulle ha fina uppgraderingar. Jag tror att det får helt enkelt dröja tills dess. För att jag känner att nu är det inte någon idé direkt att gå på några tunga uppgraderingar. Utan istället så tar vi helt enkelt... Oh, har vi en hel turnering i oss? Det är väl lika bra att ta den i den här videon. Det har inte gått så långt på videon. Åh, fy fan. Den var lång. Ja, då blir det väl en lite längre video av det här spelet idag. Tydligen. Om vi inte lägger oss och dör direkt, det är ju ett alternativ också. Hej då. Nöjd med din insats? Kom hit med dig. Kom hit, säger jag. Ja, jag kan skutta så här efter dig hela dagen, det är inga problem. Du skadar 21. Är det det du vill skryta med? Och så missar jag! Han la sin sköld på golvet. Det är dumt av honom. Han fick med sig den då. Jag sover lite. Nu sover vi precis där man inte ska stå. Ja, nu är det så här. Att nu står han riktigt risigt här. Och där, kolla vad han får spö nu. Han håller på och gungar och vinglar på bron här. Jag somnar. Vi tar ett litet steg så här. Knuffas inte du? Han ramlade. Aha. Nej, men nu står jag på fel sida av vattenfallet.
Haha! Jag är för trött för att göra saker, ja. Nu, via någon, hans armor här, nu slår vi honom på käften. Sådär, ja. Han tappar en arm. Ja, det duger väl. Så, tjomen nummer ett är nere. Då är det dags för tjomen nummer två. Och det får då blå mustasch det. Hej! Kom du hit. Nu har jag 98% träffsäkerhet på våran mediumattack här. Det känns ju rätt stabilt, va? Och som också känns stabilt att han somnade nu. Och då är vi ett stort och fint slag och snart är vi igenom hans armor. Just det, typ nu. Det går inte så bra för dig, du. Ja, kom hit då. Kom och bråka med mig. Smaka på mitt våldsam. Han tappar någonting, typ hela sin kropp. Det här går ju rätt så bra ändå. Nu ska man väl inte se under stolen, men nu är två nere. Nu är det tre av fyra och sen har vi förbror grönkeps längst bort. Sa han åt mig. Kom hit med dig. Jag ska inte hålla på med de här dumheterna. Jaha, du ska hålla på sådär, ja. Då gör vi sådär då. Tänk på att jag typ inte missar med den här. Nu somnar jag. Nu ger dem din armor. Aha! Aj, aj, aj. Och oj, oj, oj. Men jag, du ska inte hålla på. För då går det sådär, du. Fattar du vad du ger dig i kast med? Du ska inte mucka med mig, för att jag är störst, bäst och vackrast, tydligen. Jag börjar bli rätt stabil. Måste jag ju säga. Det skulle vara dumt att säga annat. Det skulle vara lite av en handbag helt till sig. Jag ser ut som ett helvete nyllet, om man ska vara riktigt ärlig. Jaha. Allt vi är att få komma fram till dig och leka lite. Tack. Bara 77%. Då och vänta lite här. Ja, nu är det dags att sova. Du har rätt mycket armor, du. Det uppskattas inte riktigt. Som inte heller uppskattas. Du ska hålla på och hålla på där borta. Men du sover, då gör vi sådär då. Snart får vi igenom din rustning då. Det vore fantastiskt att få komma igenom den. Snabbt och lätt färdigbrett sådär, ja. Nu är det bara livet kvar. Vi kör ett knästick här. Och sen står vi i stora svingen där. Och hipp som happ! Så vi löst den också. Oh yeah! Level up. Varför inte? Och ni, vi har ju börjat se temat här, va? Men frågan är om jag ska dunka på lite mer. Jag behöver inte mer liv just nu. Attack! Aldrig missa. Och naturligtvis, när vi ändå är här. Här börjar det komma massa konstiga grejer sen. Ingen aning vad det är för något. Men det är ett senare problem. Först är det Melee Master här som gäller. Nu kommer jag träffa så fruktansvärt bra. Så att hälften hade varit nog. Nu är det dags för bossen i den här arenan. Han ser ut som en sån här pinne som har i gladiator. Han fick en kanin. Grattis, du kan trolla. Ja, jag har mer styrka än vad han har, kan man säga. Alltså, han har lite mer magi. Eller magic, eller vad de nu kallar det för det här spelet. Hej du. Vill du verkligen slåss för mig? Tror att det är vägen fram till framgång för dig, du? Aj, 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 du. Han håller på ändå. Ja, nu somnade jag. Han kan ändå blocka. Det är alltid någonting för honom. Han har fruktansvärt mycket energi. Han kommer aldrig behöva sluta. Det kan man ju konstatera. Han har väldigt lite liv. Nu är vi sådär då. Godnatt på dig. Our new tournament champion. Det får anses vara godkänt ändå. Jajamensan, där sitter den. Jag vann just en turnering. Oh, sämre var. Oh, den hatten var ju grön. Och bättre än min. Så varför inte? Och då kommer farbror Barbro här och säger ja. Så
Så då är vi klara med 1, 2, 3, 4 och 5. Och då är det väl 6, 7, 8, 9 och 10 kvar. Sen är vi halvvägs. Så är mitt kvar då. Nu ser vi ju väldigt estetiskt tilltalande ut här. Det, mina damer och herrar, var faktiskt allt för den här videon. Så tack så mycket för att ni kollade på det här. Glöm nu inte att trycka på prenumerationsknappen där någonstans. Som finns någonstans på skärmen om ni letar lite. Och lämna gärna en tumme upp och dra sig med en kommentar om ni funderar på något. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Så tack så mycket och hej då.